Hej allihopa till en helt ny video. Okej, men jag tänkte idag reagera på för sent två av Wonkas och Grekazo. Jag ska inte ens för sent hålla. Jo, låt oss se. Wonkas har en mask på sig. Okej, vi pausar där. Jag tycker att det är typ... Hur säger de så här? J-gatan. Ja, det är som en häxa. I stay with the stick. Men om guzzarna vill skedda, vi kan vara bestick. Clean brick, nytvättad. Kom nyss från en diske, henne vitamin D. Jag funkar som en fisk. Även till mig, doktoran hanterar vaccinering. Andra rappare i skräp, vi tar hand om källsortering. Om du okänns, ju nog ber om legitimering. Om folk får luft, sluta upp en plantering. Wonkas tycker jag är 10 av 10. Grekazo är nog 9 av 10, tror jag. Det är många Wonkas är det. Ser du vad många? Kolla, det är många Wonkas är det. Så den här videon är ganska kort så, men ja. Kolla vidare. Det är bara äpplen och bananer i min fruktsallad. Jag har äpplen och bananer i min fruktsallad. Innan musiken hade ditt namn i liv kontant. Nu om det krävs jag kan gå. Det är Einar där. Einar är där. Och där är Wonkas. Han står på taket med en Gucci-bält och en Canada Goose-väst och mask och det. Grekazo äter ett äpple. Han gör såhär. Okej. Han är på tunnelbanan. Det är Odenplan. Måste kolla. Står det en Odenplan där? Odenplan står det. Men vid Odenplan där. Hässelbydansen. Vi drar upp den. Sen vi drar ner som ett blixtlås. Grekazo är där. Nannan. Ta på sig han. Mina pengar rullar in varje miljard en kullerbytta. Jesus när jag har typ rullat till eftermiddagen. Tabben får det luta som pizza. Jag går och hoppar utan att kolla någon prislapp. Det är för sent, det är för sent. Jo, ni hängde inte med. Okej. Va? Det var disco på golvet. Snär. Dum. Okej, då är det slut. Okej. Jag tyckte att den här videon får 10 av 10 för den här videon. Jag lyssnade på den här förut och lite så. Något sånt. Ja, men jag tänkte avsluta videon nu. Ja, men tänkte avsluta videon. Jag var ju på Mall of Scandinavia idag och köpte en Lila Scott-tröja på Kids Brand Store här jag har gjort. Så, men hej då. Tja då.